Med detta experiment demonstrerar vi hur hydrofiberteknologi binder in vätska och begränsar lateral spridning. Med lateral spridning menar vi hur vätska sprids ut åt sidorna inom ett förband. Först öppnas de produkter som ska jämföras i laboratoriemiljö. Till vänster är en Allianz-Santé-gasväv. I mitten har vi Sorbsan, ett alginatförband och till höger Aquacell-förband med hydrofiberteknologi. Vi klipper en bit av storleken 1,5 cm gånger 10 cm från varje produkt i vävriktningen. För gasväven klipps fyra lager tillsammans för att kunna jämföras med Aquacell och Sorbsan-förband. Sedan fyller vi botten av varje petriskål med 15 ml färgad fysiologisk koksaltlösning. Varje provremsa placeras på petriskålen och trycks försiktigt ned i den färgade fysiologiska koksaltlösningen. När gasväven kommer i kontakt med vätskan sprids den till provremsans ändar och förflyttar sig utöver petriskålens kanter. När alginatförbandet placeras i skålen ser vi en liknande lateral spridning av vätska som med gasväven. Man ser tydligt skillnaden när Aquacell-förband kommer i kontakt med vätskan och vätskan binds in när fibrerna omvandlas till gel. Vätskan stannar innanför petriskålens väggar. Genom att omvandlas till gel och binda in och hålla kvar vätskan hindrar hydrofiberteknologi att vätskan sprids över omgivande områden. I en klinisk miljö har det visat sig att denna förmåga att förhindra att vätska sprider sig hjälper till att minska risken för maceration.